Väntan känns lång och Anton har svårt att bara sitta still. Han kliver ur bilen och tänder en cigarett. Egentligen röker han inte längre, men i innerfickan på rocken förvarar han ett paket att användas i nödfall. Han anser att det här definitivt klassas som nödfall och drar girigt ner röken i lungorna. Alma avskyr när han då och då hemfaller åt den gamla synden. Men nu tror han att till och med hon skulle förlåta honom. Om det här går vägen blir det hans sista cigarett, tänker han, där han står i natten som går mot morgon och lyssnar efter andra ljud än skogens sus. Kapitel 60. 2 maj 2015, Sovetsk, gränsen mellan Litauen och Kaliningrad. Plötsligt står hon bara där, på vägen framför honom, i en alldeles för stor overall. Smutsig och med torkat blod i ansiktet och längs halsen. Det ser ut som om hon försöker se på ett leende, men istället blir det till en grimas. Han kastar cigaretten ifrån sig, drar ner den friska nattluften i lungorna och tänker att han aldrig varit lyckligare. Han kramar henne hårt. Jag skulle hälsa att skulden är betald, säger Jackie. Peter kommer fram till dem med en första hjälpenväska i handen, men Jackie viftar avvärjande. Och exakt hur förbannad är du på mig, frågar hon med ett snett leende. Det vill du inte veta, svarar han bistert, men hon ser värmen i hans ögon.